Du har fått länken och skicka länken till mötet via Outlook. Klicka på den och den öppnas. I det här fallet webbläsaren, webbapp. Det kan finnas användare som har Lync-programmet, men mer om det senare. Nu har jag kommit in. Jag kan få fram deltagarlistan och ser här med olika symboler om mikrofon och webbkamera och annat är aktiverade. Så har vi eleven som här syns alltid i rött. Klickar också på länken och loggar in via webbappen. Man ska alltså inte helst logga in som gäst utan använda vanliga Edu Vasa Fi-lösenord. Och så här ser processen ut. Nu är eleven inne. Starta kameran genom att klicka här och skicka videon. Här kommer du att se att du själv syns alltid som en liten bild och de andra deltagarna som större bilder. Nu skickar inte eleven någonting. Det kan hända att det är problem med andra applikationer. Du kan alltid chatta och fråga om andra deltagarna behöver hjälp med någonting. Om inte kameran fungerar lönar det sig alltid med att prova att stänga alla andra program. Om du vill att eleverna ska aktivt delta med sitt eget material och visa åt andra, försäkra dig om att de är presentatörer och inte enbart deltagare. Och eleverna slår på sin webbkamera precis på samma sätt som läraren. Chattrutan kan användas till för att skicka meddelanden till enskilda deltagare eller till hela gruppen. Du kan använda dig i undervisningen så att eleverna skickar frågor till dig och behöver således inte avbryta undervisningen. Nu ska jag ta i bruk en PowerPoint. Ifall jag använder en som jag använt tidigare klickar jag här. Annars så väljer jag PowerPoint-ikonen ovanför och söker en PowerPoint-fil som jag har på datorn. Då jag laddar upp den så är den klar att användas om en liten stund. Då den öppnas så kan jag gå framåt bild för bild och den synkroniseras då med lärarnas bild. Det vill säga det jag gör på min PowerPoint som lärare kommer att synas identiskt på elevernas skärm. Så använder jag ritverktyg, textverktyg, understräckningsverktyg eller lägger till olika symboler kommer det att synas hos eleverna. Om du vill att eleverna ska kunna göra samma sak så se till att de är presentatörer och inte bara deltagare. Och du kan ta bort alla anteckningar från sidan så här enkelt. Tänk också att du kan använda Lync under en normal klassrumssituation då alla är på plats. Då kan du ha alla elever att samarbeta kring ett dokument. Tänk då på hurdana bilder du använder. Du kan ju använda kartor. Du kan använda olika skisser. Och arbeta kring det här tillsammans med eleverna. Och vi avslutar med att klicka på avsluta presentationen. Nu ska vi använda en whiteboard och startar via samma snabbknapp. I whiteboarden kan du använda olika ritverktyg, understräckning, färgpennor och så vidare. Precis likadana verktyg som i PowerPointen. Och även här så kommer alla ändringar att synas omedelbart för eleverna. Och igen, vill du att eleverna ska rita så ska de vara presentatörer,
inte deltagare. Och det här avslutar du sen på samma sätt som med PowerPointen. Sluta presentera. Och sen tittar vi på omröstning. Den startar vi här. Och med den här kan du skriva en fråga som skickas ut till alla elever. Och de kan svara, de kan ändra sitt svar. Och här är det kanske bäst att använda i sådana ämnen där det inte finns ett rätt svar utan tolkning. Och tolkningen kan leda till vidare diskussioner i ämnet. Och du stänger den på samma sätt som tidigare funktioner. Så ska vi gå till frågor och svar. Här finns det två olika typer. Och i den första, modifierade frågor och svar, så kommer inte frågorna och svaren att synas omedelbart. Och i det fallet så är det viktigt att lärarna är presentatörer och eleverna är deltagare. Så då behöver du ändra deras rättigheter. Här fungerar det så att en elev skriver en fråga och den frågan syns inte till andra elever eller till andra deltagare, men den frågan syns till alla presentatörer. Så det kan finnas flera i klassen än bara läraren som är en presentatör. I det andra fallet att vi har öppna frågor och svar, så då kommer alla ställda frågor kommer omedelbart att synas för alla som är med i Lynk-möte, såväl deltagare som presentatörer. Och i det senare fallet så får givetvis även elever svara på frågorna. Även eleverna kan dela med sig PowerPointer och filer, men försäkra dig då ännu en gång om att det måste vara presentatörer och inte enbart deltagare. Och du avslutar mötet genom att klicka på röda luren eller lämna mötet. Röda luren betyder att kontakten avbryts, men rutan med alla eventuella chattar och svar blir kvar. Lämnar du mötet så stängs hela rutan.